Mamma, ja. Tvättar de så här idag? Fram. Har du på så här på fram? Eller du på din tröja var det? You okay? Tycker att hon har... Magdalena går. Som människa. Hon har liksom inte fyra tuttar som... Hon två. Jonna. Mänskliga. Min mamma, du har det här på kramat. Åh, vad ljus bilden är. Han tuggar.